Nora! Får jag prata med dig? Ja, vad är det? Mal. Han är så trevlig. Han verkar jättetrevlig. Mm. Du sa att han var äldre. Han är inte äldre, han är äldre! Ja, vad spelar det för roll då? Ålder är ju bara en siffra. Karo, Mal undrar om du har något smärtstillande. Va? Vad ska han... Hur träffades du och Mal egentligen? På World Feud. Vadå då? För att vi bryr oss om dig, Nora. Ja, men var glada för min skull i så fall. Han är ju min soulmate. Kan jag gå tillbaka till festen nu, eller? Nej, men Nora! Ja, vad ska vi göra nu då? Nora, allvarligt talat. Vadå? Du kan inte sitta där och hålla på sådär. Vadå, får jag inte kyssa min pojkvän, eller? Karo. Jo, men man kan pussas lite lagom. Nora, varför måste du vara ihop med just honom? Kan vi vara ihop med honom istället? Ja. Hampus? Hallå? Han är ju fett gullig och så, men han är ju väldigt töntig. Ja, så man kan ju känna så, faktiskt. Jag och Mal, vi älskar varandra. Vi kommer vara tillsammans hela livet. Så get used to it. Varför äter han svärd? Jag tror att jag vet hur vi ska hantera det här. Hur? Älska ihjäl honom. Vadå älska ihjäl honom? Visa Nora att ni accepterar honom. Att ni respekterar honom. Om Nora älskar honom, älskar vi honom mycket mer. Du tänker så, du. Så tänker jag. Hallå. Hej. Jag måste säga att jag tycker din näsring är väldigt fin, Mal. Jag har alltid velat ha en sån, men jag har aldrig tagit tag i det. Tack. Vad jag menar är att du känns som en person som går din egen väg. Det är respekt. Jag är glad att Nora har det. Bra snack, man. Du är en bra man.